Hej! Och välkommen tillbaka på sin fett bra! Varför inte gå tillbaka till lite good times? Kolla på lite good time videos. Jag menar, sommaren är här. Jag var liksom och städade min pool precis. Så sommaren är verkligen igång. Alltså jag kände bara, fan vad sommar. Alltså det var värsta sommaren. Städa poolen, älskar. Bästa jag vet. Sommaren är här. The fuck, Sverige. Ja. Det är nice med sommaren. Och innan vi kör igång så vill jag bara tacka för den enorma supporten på de förra videorna. Det har varit lite weird för mig att komma tillbaka, men tro mig, det är toppen nu. Så tack snälla, I love you all. Verkligen, kärlek till er, ni är bäst. På riktigt, jag uppskattar verkligen er. Så taggad på att inte skratta. För att maximera den här challengen så kommer jag släpa mig själv varje gång jag skrattar. Så jag ska verkligen försöka att inte skratta. Okej, då kör vi. Right, vi är inne på badrummet. Wow, 24 timmar i badrummet. Good times. Okej, okay, han försöker ta bort tvålen. Men när han gör det så kommer tvålen ner igen och det... Är det så det känns att vara i helvetet? Exakt, jag reagerar på exakt samma sätt. Det är inte kul dock. Jag tycker inte det är kul. Vad fan var det där? Alright, you got socks. Va? Riktig festivalsko. Run. Ah, oh, wow, okej, okay. Det är standard. Bara, jag ska vara snabbare med flickvän som åker hit. Åh, oh, jag är så jävla cool för jag är så jävla snabb alltså. Kom han hinna? Nej, det var en annan snubbe. Jag dör, driver du med mig? Fan! Okej, okay. All right, då kör vi. Ska jag köra den eller ska jag köra den? Kan ni kommentera ifall jag ska släpa mig på vänster kind eller på höger kind? Det här är jätteviktigt för mig. Oh. Anses det här vara självskadat beteende? Nästa video! Bara museer, 100%. Och han kommer dö, och han kommer dö. Slapp. Det är så här, du pissar inte i den här toaletten. Toaletten pissar på dig. Nu vet du hur det känns. Fucking mamma, just like... Oh my fuck! Jag håller med. Wow, det där var total destruction. Fucking mama, just like, oh. Det är för att han svor, 100%, det är för att han svor. Fucking mama. Katten bara, shalom, så knall. Nej. Är det kyrkan? Nej, vad roligt. Hur mycket näshår har hon? Vad är det här? Ah. Volkswagen, das Auto. Mm-hmm. Vänta, jag är helt confused. Vadå Volkswagen? Varför kom Volkswagen? Volkswagen, das Auto. Är jag dum i huvudet eller? Jag förstår inte sån här bilskämt alls. Alltså. Chocolate? Ja, 100%. Yeah, sure. Jag förstår katten. Ja, ah, sköna. Så här, vill du ha choklad? Han bara, ja. Så bara har de byggt värsta grejen. Alltså, jag alltid, det här har alltid fascinerat mig. Jag har alltid velat bygga sån här grej och jag har aldrig gjort det. Han fick till och med... Nej, blätt. Gamer girl, I can see. Gamer guy, actually, so... Oh, what the... Oh. Guys... Jag vet att han som skulle säga you guys, han bara you guys suck. 100%, de klippte ut det. Varför? Family friendly channel. Det här är bara dum content. Jag har noll respekt för det här contentet. Han har förstört sin mobil. Nej, inte än. Det är nu han gör det. Yep. Yeah. Oh my
Hur? Man kan inte räkna det här som skratt. Kan man? Nej, alltså på riktigt, man kan inte... Jag blir typ ledsen när jag slår mig själv så här. Varför? Jag förtjänar inte det här. Jag är en bra människa. Nästa video! Okej. What? Ah, okej, hon kommer spela allting. Hon kommer spela allting. Hon gjorde inte det. Oj. Oj, vilken negativ relation. Oh, jävlar, jag blev skiträdd. Jag trodde hon skulle sprängas åt helvete alltså. Jag har sett den här. Hela hans tak kommer bara... Nej, den där... Nej, de kommer falla båten. I'm a genius. Nej, fan gör han. Hit that motherfucker. Oh, wow. Det här är riktigt så här bygg människor. You fuck up. Du kommer få höra om det fett länge. Eller har jag fel? Det är så jag uppfattar så här riktiga snickare. Det känns som att det är den jargongen man har. All right, nästa video. Wow, han har verkligen byggt det här. Hur kunde inte det här falla? Okej. Okay. Det här förstår man att det faller. Depression. Nej. Tappas av. All hopp är borta. Vad är det här? Hon är gravid. Is that the cheese? Yeah. Papa of the year. Papa, where are you? Why did you leave? Oh, nej. Okej. Vem tar... Jag tänkte säga, vem beställer en pizza utan pålägg? Why? Okej. Fett duktiga. Fan vad de kör. Den är skitbra. Okej, jag förtjänar den här. Nästa video. Oh, ej, det där var coolt. Det där var coolt, ska inte ljuga. Ja, tråkigt. Oh, jävlar, vilka skills. Skills alert. Snyggt. Skön. Nu kommer han åka. Han kommer åka in i någonting. Någonting kommer han åka. Oh, där händer det. Ryssland. Wow, cred till han politikern. Jag antar att han var politiker för att han satt och han såg verkligen ut som en politiker. Det här är så här politics plus 100 international affairs and shit. Nästa video. Floyd Mayweather. Logan Paul. Oh. Ganska accurate ändå. Jag menar, har ni tänkt på det här? Så här, om ni skulle bli rånade, om ni skulle ha en pistol mot ert huvud, det är så här, det är liv på liv och död. Hade du tänkt så här, bara, nej men alltså, jag skulle aldrig låta dem göra det. Så här, om de skulle komma med pistol, du skulle bara... Så här, Bruce Lee shit, jag vet fan, någonting. Vad hade du gjort? Hade du ett, kämpat mot rånarna? Eller två, så, jag vill verkligen veta. Kommentera! The fuck är det här? What the fuck gör du? Åh, nej.
Åh nej. Åh bror, åh nej. Alltså filma och vibar sönder och det här bara... Gay. Fake. Katten kommer ramla. Vad mer kan hända? Kom igen, vi har sett de här videorna. That's it. That's it. Ge oss något nytt. Internet, har ni inget bättre? What? Ge till hunden också. Wow, det där... Vilken bror. Vilken bror. Alltså den här killen, he's going places, man. Jag har inga kommentarer. Okej, okay, värsta datorn, setupen, game a girl, wow, oh my god, so cool. Republic of Games, Aces, holy shit, RGB. Fett accurate. Det är bara så här, jag relaterar till det som fan. För jag köper värsta setupen, jag har allt. Så jag kan gamea de bästa spelen på max allt så här resolution god mode. Och så sitter jag med min mobil på toaletten och spelar typ 2 timmar. Och sen bara, oh shit, vad fuck gör jag med mitt liv? Känner du samma? Kommentera här nere, jag vill verkligen veta. Nästa video. Ja, det är inte gott att dricka alkohol, vad tror du? Vad fan hände där? Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Hoppas ni får en fantastisk dag. Vi ses i nästa video. Tjo! Sexy outro dance.